Du Hamid, är det som så att elbilar, det är farliga bilar? Ja, allt på fyra hjul är ju väldigt farligt faktiskt. Hur farliga är elbilar då? Som du säger, alla bilar är farliga på ett eller annat sätt. Mm. Och har du en bensinbil så du krockar så du kan rinna ut bensin som kan antändas för du har en varm motor och så vidare. Och en elbil har också massa energi i sig. Mm. Så får man en skada i batteriet så kan det börja brinna. Mm. Men samtidigt är det som så att tillverkarna gör allt för att det inte ska hända någonting. Och man skulle kunna säga till och med att elbilarna är väldigt, väldigt säkra. Men det sägs ju att om man ställer en elbil på gräs så börjar det brinna. Är det sant? Det har jag aldrig hört talas om. Batteripacken är kylda idag. Mm. Och batterierna mår inte bra om de blir alldeles för varma. Mm. Så att jag skulle vilja säga att det där... Det är myt bara kanske. Skulle nog, jag har aldrig hört talas om att det skulle vara ett bekymmer. Man ser ju i tidningarna här middag att ja, men nu brann den här lyxbilen igen när den snabbladdades till exempel. Hur är det med det egentligen? Alltså det är ju mer rubriker, men det brinner lika mycket fossilbilar som elbilar. Men det är lite häftigare att skriva om det här nya som kommer nu, elbilar, att de brinner upp. Det händer och det är ju på grund av yttre faktorer. Som om någonting har kommit under bilen och skadat bilens batteripack och sådär. Och då har det blivit gristor när de har laddat till exempel då. Okay. Men det är ju samma sak om bilens tank blir skadad och börjar läcka bensin och börjar brinna då. Men är det fortfarande ett problem att det kommer upp saker när man kör på motorväg? Nej, det förbättras ju hela tiden. Så de har ju ökat skyddet där under så att nu ska det klara mer än vanligt i alla fall. Så att vad vi skulle säga att de incidenterna som har varit, där har man alltså åtgärdat? Ja, man lär sig hela tiden att förbättra det. Okay. Så att menar, en elbil för 10 år sedan och jämfört med idag är mycket bättre. Jag hörde någonting om att när Model S kom i USA så var det den första bil som hade fått mer poäng än vad skalan ens gick. Det hade fått 103 poäng av 100 möjliga, va? Precis. Så att det är också lite intressant att utvecklingen går framåt. Framförallt, det finns ingen motor som ska behöva ta vägen någonstans. Mm. En stor fossilklump där framme som ska in under bilen med en frontalkrock. Precis, det är både skydd för den som sitter i bilen och även den som krockar mot bilen. Att han inte får motor på sig den kraften. Ja, att det blir en större deformeringszon. Precis, precis. Jag tänker på, hur är det med sidokollisioner och elbilar? Jo, men det är ju så att batteripacket sitter ju där under bilen och ger en kraftigare skydd. Så att den deformeras inte på samma sätt. Och det är framförallt för att man behöver skydda batteripacket som man har gjort det väldigt stabilt då, eller? Precis. Okej, och sen så är batteripacket i sig stabilt byggt. Väldigt starkt och stabilt, ja. Jag såg någonstans som att Model 3 hade fått i USA 5 stjärnor, inte bara generellt, men i alla subkategorier. Stämmer det? Ja, men så var det inte från början. De fick ju först kritik för sin bromssträcka. Ah. Och det tog ju Tesla tillbaka till sig och kom på en lösning. Vad gjorde man då? Tog man in alla bilar på verkstad? Nej, eller? Nej, det behövde man inte göra. Okay. Man kollade problemet i datorns konfiguration. Upptäckte att det var att bilen reagerade för sent. Och skickade en uppdatering till alla bilar. Nätet. Över internet. Okej. Okay. Så att man behövde inte ha någon USB-minne eller ingenting sådant? Nej, man skickade en uppdatering till alla bilar. Som förstod att man ska reagera ännu snabbare. Okay. Och bilen fick alla stjärnor som den behövde. Okej, så att det är den första bilen som har kommit igenom i amerikanska säkerhetstester med full pott i alla subkategorier, inte bara i... Nej, precis. Som övergripande då. Precis, spännande. Så det är häftigt. Men jag tänker på det här med det du säger då, att det kommer säkerhetsuppdateringar på att man minskar bromssträckan med hjälp av en uppdatering över nätet. Finns det fler sådana saker som har kommit som rör säkerhet? Ja, ett problem som har varit är att stöldsäkerheten. Då har ju de här tjuvarna kommit på att man kan stjäla signalen från bilnyckeln. Okej. Okay. Folk som bor i villa och sådär har oftast nyckeln i jackan nära dörren. Då har de stått utanför och tagit en signalförstärkare, förstärkt bilen och låst upp bilen och kunnat köra iväg med den. Det låter inte alls bra. Nej, och det här är ju inte specifikt bara för Tesla. Det är ju alla bilar som skickar sådana här signaler. Mm. Men då kom ju Tesla med en uppdatering. Okej, men hur funkar den då? Nej,
Plötsligt så kräver den en PIN-kod när du kan starta iväg bilen. Okej, okay. Så att du sätter dig i bilen och när du vill starta bilen eller köra iväg så... Så ger du ett kod till den och då kan den starta. Så du matar in på skärmen bara precis, då? 1, 2, 3, 4. Ja. Det är som med din telefon, samma sak. Okej. Okay. Och det är bara den som kan koden som kan öppna bilen. Så det är fiffigt, enkel lösning. Det är ju himla praktiskt faktiskt. Ja. Att din bil är lika ny som en bil som var för 4 eller 5 år sedan. Du har i tekniken, i datorn och allting hänger med. Du Hamid, jag läste i tidningarna här förra året att det var någon storm som drog in i USA och Elon Musk gick ut och sa att ja, men ni som har Teslor och har ett mindre batteripack, vi ser till att ni kan köra från stormen. Hur funkar det? Ja, precis. Det är rätt intressant. Det är så att det sitter ju samma batteri i tidigare Teslorna. Och man kan ju köpa ett till en lägre effekt, 60 kWh, och få en billigare bil då, istället för att betala för 75 då. Men Elon Musk gick in och erbjöd alla som hade Teslor en ökad uppgradering i en kort tid, så att de kom längre bort från stormen. Ja, okej. Okay. Så att det var återigen en uppdatering över nätet som kom temporärt. Precis. Och så fick de köra längre och sen så efter några veckor så ströpte de ner igen till det de hade betalt för. Precis. Okej, okay. Ja, men det är ju riktigt fiffigt. Ja. Du, det här Magnus, det här med autopilot, är det verkligen så säkert? Ja, du vet, den kör av vägen hela tiden. Det är så, alltså det går inte att lita på. Funkar det verkligen så? Ja, men det är faktiskt så här att jag skulle vilja säga att jag kör kanske 90% på autopilot. Om vi tar bort stadskörning då, för där kör jag inte på autopilot självklart. Men så fort du är ute på motorväg eller en större landsväg så kör jag på autopilot. Och jag skulle vilja säga att jag är mer utvilad när jag kommer fram än när jag inte kör med autopilot. Mm. Och det är ju framförallt när jag kör lite längre sträckor. Och jag tror att det fungerar som så att visst i början så var det nervöst. Men nu har jag ändå haft autopilot sedan 2015. Och man koncentrerar sig på andra saker. När man, alltså, då pratar inte jag om att man koncentrerar sig på att titta på sin mobil eller någonting. Utan du behöver när du kör så behöver du ha koll på att du ligger rätt i filen och du behöver ha koll på bilarna runt omkring. Mm. Du behöver ha koll så det inte kommer ut djur eller människor på vägen och så vidare. Och med autopiloten så tar han hand om ganska mycket till detta. Framförallt att du ligger i rätt fil eller om framförvarande bil bromsar. Mm. Eller, ja, eller bilen framför framförvarande bil. Mm. För det har ju varit som så att det kan ha varit en bil som varit framför som du inte riktigt ser, som tvärnitar. Och bilen framför reagerar inte. Mm. Och då reagerar Teslan på att det är någon som bromsar innan ens bilen framför har hunnit reagera. Det finns ju en hel del roliga YouTube-klipp på det som man kan se också. Där Teslan har autopilot har räddat i många sådana här situationer. Oh ja. Så det kan vara värt att titta upp. Ja. Och sen så tycker jag också just när man kommer fram att man är mycket mer utvilad på grund av att man har koncentrerat sig mindre på att hålla bilen rätt i filen och mer på saker som händer som kan komma upp på vägen och sådana saker. Mm. Så att för mig fungerar det väldigt bra. Ja. Självklart kanske inte för alla, men för mig har det fungerat väldigt bra. Och det menar sen sitter ju vad jag förstått så har ju Tesla en data på det här med autopilotkörning sen många år tillbaka som är gedigen som gör att de ligger långt före. Oh ja, de har haft en strategi att de skickar med hårdvara med samtliga bilar. Mm. Vilket innebär att de kan samla in data också från hela sin flotta egentligen som har den här. Mm. Och statistik visar nu att det är säkrare att köra på autopilot än att inte köra. Det är färre olyckor med bilar som har kört med autopilot än med bilar som man har kört manuellt. Och till och med som så att Teslas märkesförsäkring erbjuder rabatt om bilen har funktionen autopilot påslaget. Mm. Så att det säger ju också någonting om att det här faktiskt är någonting som är en riktigt bra säkerhetsfunktion. Ja Magnus, det var ju slut för den här gången. Ja, det är tråkigt men det är sant. Ja. Vi ska väl inte hålla på och köta hela dagen kanske. Nej. Men är det som så att ni tycker att vi gör lite bra videos så prenumerera på vår kanal och klicka i den eller i klockan så att det kommer en notifiering när vi postar en ny video. Och kommentera jättegärna. Vi uppskattar all respektfull kommunikation. Så att vad tyckte ni var bra? Vad tyckte de var dåligt? Ja, precis. All feedback. All feedback är uppskattad. Så syns vi snart igen vid Elbilsnackarna. Hamid och Magnus. Yes. Vi hörs. Hej då. Hej.
Så, och så trycker vi in knappen. Så, nu sitter den bra. Nu ser det bättre ut. Nu ska vi se, ska vi bara se hur... Hej, vi har tekniska bekymmer. För vi håller på med IT. Jag tog min mobil väg. Du kan inte låna min. Ja, kan jag göra.